God morgon! Idag gör vi Centerpartiet Västerås en kommunen runtresa där vi stannar till hos olika kommunfullmäktige kandidater på vägen och gör en liten Facebook Live. Så hela dagen kommer släppas med jämna mellanrum lite olika klipp där vi intervjuar olika kandidater. Nu, först här så står jag med Eva-Lotta nära Mälardalens högskola. Vilka är dina viktigaste frågor? Jag tycker att jämställdheten är en väldigt viktig fråga för att vi vet att mycket av det vi gör det har ändå en grund i vad som är manligt och vad som är kvinnligt. Och du sa att vi står nära högskolan och vi vet till exempel att utbildningarna, hur vi väljer utbildning ser olika ut beroende på om vi är en man eller en kvinna. Så att jag tycker att det är viktigt att vi ser till att det finns förutsättningar för att man ska kunna göra de val i livet man vill helt enkelt. Finns det någonting som är ett extra problematiskt just med den här frågan som man politiskt behöver jobba med? Alltså det behöver ju inte vara ett problem att män väljer traditionellt manliga yrken och manliga utbildningar och att kvinnor väljer traditionellt kvinnliga varianter. Om man gör det för att man vill och för att man verkligen brinner för det. Men vi ser ju också att manliga utbildningar kostar oftast mer, det är dyrare utbildningar. Vi vet att manliga yrken oftast har en högre lön än vad kvinnliga yrken har. Så att om man ska se det i det långa loppet och man tänker att man ska ha samma möjligheter att leva på sin lön hela livet, även när man blir pensionär, så gör det skillnad redan när man väljer utbildning, både på gymnasiet och på högskolan. Och då är det viktigt att man faktiskt att man känner att man själv har möjligheten att påverka och välja precis vilken utbildning man vill, oavsett om man är man eller kvinna. Ja, du pratade också, nämnde tidigare att vi stod nära Rocklund också. Hur kommer den här frågan till spel inom idrotten? Ja, men om man kopplar ihop den så handlar det ju också om, jag menar, vi har ett fotbolls-VM som pågår just nu. Det var inte så länge sedan vi nåddes av nyheten att FIFA ger mer pengar till herrklubbarna som släpper sina spelare till herrfotbolls-VM. Medan damklubbarna som släpper sina till dam-VM fortfarande inte får några pengar alls. Det är ju en stor ojämställdhet inom idrotten och vi ser ju att vi har, alltså, det går mer pengar till manlig idrott. Och där kan vi i kommunen hjälpa till och se till så att det finns jämlika förhållanden och så att man har inte alltid de sämsta träningstiderna eller de sämsta planerna bara för att man är ett tjejlag eller ett kvinnlag. Utan att vi ser att att det finns lika möjligheter och vilken sport man än vill utöva. Finns det något mer område i samhället där den här jämställdhetsfrågan är väldigt ojämn och där kommunen skulle kunna göra en insats? Jag tänker att det är viktigt att kommunen gör en insats i alla områden, även i kommunen som arbetsgivare. Hur ser våra arbetsplatser ut, de kommunala? Vi har ju även traditionellt manliga arbetsplatser och traditionellt kvinnliga arbetsplatser inom kommunen och inom Västerås stad. Och jag vet att på ett annat jobb jag hade så hyrde vi, i en helt annan kommun så hyrde vi till exempel en matsal där vi använde som tillagningskök. Och i den här matsalen så åt ungefär 1500 elever kanske varje dag. Och man lagade mat där och det fanns ett enda omklädningsrum. Det jobbade bara kvinnor där och det fanns bara ett omklädningsrum för kvinnor. Och då tänker jag så här, vad är förutsättningen för en man att få ett arbete på ett sånt här ställe? För det handlar ju inte bara om att kvinnor ska få mera pengar och att kvinnor ska få bättre jämställdhet. Utan det handlar ju lika mycket om att män ska kunna komma in och vara välkomna i traditionellt kvinnliga yrken. Och på kvinnliga arbetsplatser. För vi behöver en mångfald och en jämlikhet även där. Ja, det här med omklädningsrum är också aktuellt nu när man ska bygga nya simhallen som ska ersätta Lögarängen. För där har ju kommunen varit med och planerat. Hur har man planerat med omklädningsrummen där? Men man har ju planerat för att det ska finnas både manliga och kvinnliga, men sen också gemensamma och enskilda omklädningsrum. För det är ju inte alltid så att även om du har samma kön så är du bekväm att byta om i samma rum som alla andra. Utan du ska även ha en möjlighet till avskildhet om du vill ha det. Ja, men det låter jättelovande. Tack så jättemycket för att vi fick prata lite med dig. Nu ska vi åka vidare och så återkommer vi med ett tag från en annan del av Västerås.